Den här figuren visar grafen till funktionerna f och g som är definierade i intervallet minus 5 och 9. Funktionen h bildas av summan av f och g, det vill säga h av x är lika med f av x plus g av x. Bestäm h av 2. och Det betyder alltså att h av 2 det är detsamma som f för 2 plus g för 2. Så då går jag och tittar för x-värdet 2. Vad är den här linjens värde, f av x? Jo, den är där. Och här har jag 1 och där har jag 2, så det där är 1,5. Sen ska jag addera g av två värde. Så då kommer jag dit. Och då får jag 3,5. Så det här är detsamma som 5. Så jag skriver att h av 2 är lika med 5.